3 short. Vadå 3 short? De är 3 lång. Jag stannar här. Vad fint att vara för att... User in your channel timed out. Hej då, Carl! Så den säger då, jävla bullshit. Fnatic, kolla på mig, större stupid klubb, kill them, I kill you family. Jag lovar, han som är på CT, han kommer kolla upp här nu. Han kommer kolla upp här nu. Käften då! Vänta, va? Han såg inte mig, okej. I'm defusing the bomb. I'm defusing. Fuck! Smooth, Meister! Oh my god! Ninja defuse! Ninja defuse! Hey! Edu, edu.